Det är ju både positivt och negativt. Det negativa ligger i att bevisningen, som var en skärmdump, godtogs av tingsrätten. Det positiva är ju tack vare att det bara var ett bötesbelopp och ingen villkorlig dom, så får inte polisen begära ut IP-uppgifter från internetleverantörerna. Världens största fildelningsserver, Pirate Bay, finns här mitt inne i Göteborg. Här står 11 servrar där 4 miljoner nedladdningar pågår samtidigt varje sekund dygnet runt. Just nu är det nya dataspelet Quake 4 som toppar piratkopieringslistan. Men här använder man en annan teknik än den som västeråsaren dömdes för. Direct Connect, det är en person laddar allting ner från en person. När det gäller BitTorrent så är det flera personer som laddar ner från flera personer samtidigt. Så det är inte så att man kopierar ett verk till en person. Och vad skulle det betyda juridiskt då, menar du? Ja, det är mycket svårare att bevisa att man har spridit ett verk när man kanske i verkligheten har spridit en tusendel, en hundradel av verket.